Hemmalaget inleder piggast. Och så kommer gästerna igång. Ny Sundvalla chans. Och ibland blir det tvärstopp. Ny chans för Surte, men det visar inte. 32 minuten, hörna för Sundvalla. Men Surte kontrar. Olle Smedberg frispelar Emil Olsson. Och det är 1-0 till hemmalaget. Så en jättechans för Sundvalla. 36 minuten. Surte anfall på högerkanten. Bollen till Olle Smedberg och pang upp i krysset och 2-0. Minuten senare, Timmy Wiklander reducerar till 2-1. Men den lyckan blir kortvarig. Jakob Rosberg till Albin Ekström och 3-1. Sundvalla jagar reducering. Tobias Magnusson kommer igenom med skottet utanför. Andra halvlek. Sundvalla anfall med skott utanför. Sjätte minuten. Mikael Häger friställer Emil Olsson. Och 4-1. Men Sundvalla har inte gett upp. Rasmus Olsson reducerar till 4-2. Surte repeterar snabbt. Johan Janebrink 5-2. Nu Surte chans med skott utanför. 70 minuten. Alexander Bergvacka skjuter i stolpen. Johan Janebrink tar i turen och 6-2. Fem minuter senare. Långt inslag till Daniel Jönsson och 7-2. Hörna för Sundvalla. Semin Podkin reducerar 7-3. Ny jättechans för Surte, men inget mål. Men det blir ett mål till. Johan Janebrink. Till Alexander Bergvacka och 8-3. En Popkin som är ute. Och i Surten nummer 24, Emil Olsson. Men välkomna fram efter matchen man hämtar. Matchen slutar 8-3. Det här är tabelltoppen, division 1 västra. Vargen leder med 20 poäng före Mölndal, Surte, Sundvalla och Otterbäcken. Men observera att Mölndal har spelat 2 matcher mindre än Vargen. Och på söndag möts Mölndal och Surte.